Ja, Jonas Johansson, vi sitter här på klassiska isstadion faktiskt. Det är full fart med lite scenbygge in i arenan, så att vi tog oss ut på läktaren. Vi ska prata lite om det som har varit och det som kommer. Om vi börjar med våran årskortsförsäljning, där det har varit förnyningsperiod. Vad har vi säga om det och hur ser det ut med försäljningen? Ser bra ut. Våran fantastiska trogna publik fortsätter att stötta oss, och vi är i nivå med de senaste två åren när vi faktiskt har passerat 2000 årskort sett över hela perioden. Och vi i den nivån vi har varit de två åren också, har passerat 1300 sålda kort nu vid den här tidpunkten. Så det ser bra ut. Vad är målet med årets årskortförsäljning? Vi vill givetvis upp i de nivåerna som vi var förra året och har varit de sista två åren, runt 2000. Sen finns det inget självändamål i givetvis att vi ska sälja mycket årsbiljetter utav den aspekten, utan det är ju någonting som är väldigt positivt för våra trogna följare och fans givetvis, att få gå på matcherna till en rabatterad peng. Om vi säger så här då, vad skulle du vilja trycka på är viktigt, eller vad känner du på att köpa ett årskort hos Villa Lidköping? Framförallt så får du ju ta del av alla de matcherna som vi har och tillgå, både dam- och herrmatcher, träningsmatcher och cupmatcher för ett fast pris. Och det är klart, är du en trogen följare och du slår ut det där, då betalar du en ganska låg summa per match, och det är ju en stor fördel. Sen är det också så att vi kommer skicka ut ett nyhetsbrev till alla de som har årskort. Och man får lite före alla andra att ta del av nyheter och annat under säsongen. Och förhoppningen är också att vi ska kunna komma med lite partnererbjudande från alla våra samarbetspartners. Inför den här säsongen så har det varit en prishöjning. Om vi tar lite kort om det, hur har vi tänkt det? Vi ser över hela vår prissättning vad det gäller både entrépriserna och reklam och så vidare. Det är ju en del i att vi faktiskt ska hitta rätt i prissättningen också. Tidigare har man betalat samma pris som man har suttit nere på rad 1 längst ner i hörnet, nere vid isen, som man har gjort på de bästa platserna centralt i mitten högst upp. Och det tycker vi kanske inte är en modell som håller nu längre. Det har vi jobbat med den prissättningen i 10 år, och nu testar vi något nytt. Hur har responsen varit från våra fans? Ja, den har varit bra. Vi har ju sålt på. Vi ligger i nivå som vi har gjort de senaste åren. Och alla tycker att det är häftigt att vi gör den här satsningen också nu på herrsidan, och även att damerna är uppe i elitserien. Så att alla har varit positiva till att vara med och bidra på sitt sätt och köpa årskort också. Så att det har varit kul. Man har upplevt att det är flera som inte haft årskort på flera år som nu kommer tillbaka och köper årskort. Hur kul är det? Ja. Skitkul såklart, absolut. Nej, men det är ju det vi vill, och vi tycker att det är fantastiskt kul med bandy och det vi har framför oss kommande säsong, och det är extra kul givetvis att våra följare och fans också gör det och vill vara med och supporta och hjälpa oss fram i vägen på framgång för både damer och herrar. Nu är det lite sommar som väntar, sen kan vi in i augusti och det blir ispremiär. Kan vi lite kort om det, vad händer då? Ispremiären när våra herrar då ska ta emot det brittiska landslaget som gör en liten comeback inom bandyn då. Det var ju faktiskt Storbritannien som uppfann bandyn och som ligger till grund för att vi får ta del av den här fantastiska sporten. Så vi är ju givetvis extra glada att det är oss de ska möta i sin återkomst och i sin premiärmatch nu då. Och sen så håller vi på att jobba på högoktaniga motståndare även till damerna. Vi tror att det kommer bli en riktigt härlig midsommar, kan man säga så? Midsommar? Nah, det är inte midsommar direkt, men mitt i sommaren händelse med bandy. Och förhoppningsvis är det 25 grader varmt ute och man kommer in till kylan och får ta del av det vi har att erbjuda inför kommande säsong. Presentera nyförvärv och presentera trupperna i stort. Och vi får ta del av lite kommentarer kring det engelska landslaget. Och det kommer vara lite aktiviteter givetvis, som det har varit de tidigare åren. Inte som vi körde i fjol när man fick vara ute och åka skridskor med damerna och herrarna. Utan nu blir det två matcher. Vi går tillbaka till det vi gjorde för ett par år sedan. Och vi avslutar lite kort då. Efter det så kommer vi in i september och det kommer den första tävlingskuppen, Svenska cupen, som anordnas här i Lidköping igen. Hur glada är vi att få fortsätta arrangera den och vad väntar där? Vi är skitstolta givetvis över att få fortsätta arrangera Svenska cupen i Lidköping. Det är jättebra för Lidköping som stad. Vi har flera hundra hotellnätter under den här perioden. Vi har en arena där vi får genrepa med all vår fantastiska funktionärsstab.
Och vi får visa upp oss för vår trogna hemmapublik. Så det är klart att vi är stolta och glada över att vi får fortsatt förtroende. Det som är positivt är att alla lag är väldigt positiva till att komma hit och tycker att vi gör det väldigt bra och att man är nöjd med vår leverans. Och det känns givetvis fantastiskt bra. Och vi ska fortsätta utveckla den. Vi träffar representanter för Tillväxt Lidköping här i veckan och vi ska försöka göra någonting tillsammans med dem och tillsammans med företag, kaféer och hotell fram i stan också och skapa ett bra aktivitetsområde runt arenan som vi påbörjade redan i fjol. Nu om vi avslutar, om vi ska hälsa någonting till våra fans, de som inte har köpt årskort än, vad säger vi till dem? Köp årskort och missa inte denna säsong.